Vi hade strejkkommittén på kaffe nyligen och jag frågade då hur många de kunde räkna på. Ja, de trodde 3/4 i bästa fall. Och vilka? Det visste de inte så här i hastigheten. Jo, sa jag. Det är de bland er som måste leva uteslutande på ert arbete och har utsikter att allt framgent få göra det, emedan ni icke har någon fästman eller flört eller hopp om att få. Jag kommer detsamma att tänka på att jag sagt det som aldrig skulle förlåtas, icke ens av dem som grundligast sagt farväl till världen och hoppet om kärlek och hemlycka. Men då var det så dags. Hur kan du säga så? Frågade Baby efter en något pinsam paus. Därför, sa jag, att kvinnans kärlek och kvinnans verk måste vara fiender som vi har det ställt nu för tiden. Det enda sättet för oss att förlika de bägge tingen har alltid varit att göra ett kärleksverk av dem. Och det kan ju en sjuksköterska göra, en lärarinna kanske, en som har höns eller en trädgård och allra mest en hustru eller mor. Men nämn mig en kontorist som kan göra ett kärleksverk av sitt sifferarbete och sin maskinskrivning. Det blev en het dispyt om kvinnans kallelse. Jag fick ett par på min sida, men större delen emot mig. Och slutligen spårade vi ur, och det blev lite ledsamt. Välkomna tillbaka till Fredrikas salong. Programmet där vi diskuterar tidlösa feministiska klassiker. Jag heter Camilla Wagner och jag är ordförande i Fredrika Bremer-förbundet. Och vi är en av arrangörerna av det här programmet och vi gör det tillsammans med Årsta slottsmuseum och Årstasällskapet för Fredrika Bremer-studier. Och idag ska vi prata om den här boken, Norrtullsligan av Elin Wägner. Och jag ska göra det idag tillsammans med kulturjournalisten och författaren Ulrika Knutsson. Välkommen. Och tillsammans med skådespelerskan Astrid Kakuli. Välkomna. Tack. Jag ska också säga, Ulrika, du har skrivit den här fantastiska boken, Den besvärliga Elin Wägner, som vi också kommer att komma tillbaka till under samtalet. Tack Astrid för den fina läsningen. Vad var det vi fick höra? Det var ett stycke där Peg, huvudrollen, berättar om när de bjöd in strejkkommittén på kaffe. Och där hon undrar över vilka som kommer delta i den här strejken. Och också påstår att det kommer vara de kvinnorna som inte har någon längtan efter äktenskap, utan de som måste arbeta, det är de som kommer delta i strejken. Låt oss komma tillbaka till, för det är ju en kärna kan man säga i den här boken. Men vi ska också berätta för tittarna att du är skådespelerska och du tillhör Stockholms, eller du ingick i den ensemble som Stockholms stadsteater satte upp Norrtullsligan som pjäs för 2017. Stämmer. Och spelade då Eva, en av kvinnorna i Norrtullsligan. Vad var ditt intryck av boken då? Jag hade inte läst boken, så att jag gjorde det i samband med pjäsen. Och mitt intryck var att den var väldigt modern, väldigt liksom rapp och mycket humor och hög igenkänning. Carolina Frände som regisserade föreställningen hade en idé om att vi skulle göra den lite som en sitcom. Och det jag tycker det finns verkligen sådana kvaliteter i boken. Man får liksom tankar av Sex and the City eller Girls eller någon sån typ av sitcom. Och vi hade liksom lite sådana referenser också i pjäsen. Men den är ju väldigt rakt skriven och skildrar, tycker jag, de här väninnornas systerskap på ett väldigt levande sätt.
Boken kom ju 1908. Vad är det, Ulrika, som gör den så modern? Att den fortfarande är så aktuell? Ja, det är, Astrid har varit inne på det. Det är inte många svenska romaner från 1908 som håller för en genomläsning idag. Allra minst för unga människor. Språket brukar vara för krångligt, referenserna brukar inte vara genomskinliga, man brukar inte skratta åt den tidens humor. Men det gör man med Elin Wägner. Alltså det är, hon är en ung journalist som har skrivit den, hon har haft örat mot gatan, hon har använt sitt eget tjejgäng, tror jag, och sen så alla de intervjuer hon har gjort med kontorister. Det handlar ju om kvinnor som arbetar på kontor. Och det är medelklasskvinnor, men de är fattiga. De är piskade att jobba. Det är de som också kommer att ta strejk för bättre villkor. För det här är ju en roman som handlar om kontorstjejernas usla villkor, men och deras kamp, inte bara för fackliga rättigheter utan för mänskliga rättigheter och ett värdigt liv. Men inte högtravande utan med mycket humor och rätt mycket ironi över den tidens samhällssystem och könsfördomar. Och det är egentligen är det märkligt att den känns så modern. Men det gör det, det tycker vi ju allihopa. Ironin är ju faktiskt väldigt stark. Jag har läst den flera gånger nu inför det här samtalet och man hittar någonting nytt hela tiden som kanske gick över huvudet på en tidigare. Var det vanligt med ironin 1908 i böcker eller är hon unik, Elin Wägner här? Du kan nog hitta fler författare som använder ironi, men det är ett kännetecken för Elin Wägner. Och det är hon har till exempel, det är också som Astrid läste i den här inledningen, att kvinnans kärlek och kvinnans verk, alltså yrkeslivet, kommer i konflikt med varandra. Och där så gör hon ju en ironisk hänvisning till en av tidens stora manliga författare, nämligen Hjalmar Söderberg, som i Den allvarsamma leken, det är ju en roman som vi fortfarande läser, eller hans skådespel Gertrud, där är det mannen som säger att kvinnans kärlek och mannens verk är fiender. Alltså att kvinnan älskar men mannen vill gå upp i karriären. Men det där tar då Elin Wägner ett ironiskt grepp på, att faktiskt även det är kvinnans kärlek och hennes egen yrkeskarriär som kommer i konflikt. Och det har jag inte tänkt på, men den frågan är ju fortfarande aktuell för många. Alltså hur ska man få ihop yrke, kärlek, barn? När ska männen ta lika stort ansvar för hela det här paketet? Så där får man säga att Elin Wägner för mer än 110 år sedan stakar ut ett konfliktområde som vi fortfarande inte har löst. Är inte det rätt häftigt? Verkligen. Och någonting annat som är väldigt häftigt tycker jag är ju då de här kvinnorna som du berättar om, Astrid, som sitter här i ett rum och ska tillsammans samlas för att gemensamt lösa problemet med de extremt låga lönerna de har. Och vad Peg då gör är att avslöja att alla kommer inte vara solidariska här. Och så blev det ju också. Hon fick ju rätt. Precis. Och det här är konflikterna och kärleken till systerskapet tycker jag är så genomgående. Hur förhöll ni er till det i teatern när ni satte upp pjäsen? Nej, men det är ju väldigt intressant att de har så olika ingångar, de här kvinnorna som bor under samma tak. Emmy som ju är den som sviker. Och Eva som jag spelade, som är väldigt pådrivande men som själv inte deltar. Och Baby som är ung och
naiv och liksom tar smällar och så. Det tycker jag hon beskriver väldigt bra, och det tycker jag också att det jag känner igen väldigt mycket från vår tid, att de där konflikterna, de pågår och förhandlas med hela tiden, och de måste få finnas där, tror jag. Ja, det här med systerskapet, det tänker jag mycket på när jag läser Norrtullsligan, och jag tänker också på hur komplicerat vi kan ibland tycka att feminismen är och hur systerskapet är i vår tid. Hur hade Elin Wägner det med sitt systerskap i sina relationer, Ulrika? Hon är ju mycket intresserad av psykologin i en kvinnogrupp och mellan syskon och i en familj. Och hon är ju en analytisk feminist, så hon tittar ju på hur beter sig kvinnor under patriarkatet. Och att kvinnors konkurrens, ja, på det erotiska området och så vidare uppmuntras. Och att man ska försöka vara medveten om detta. Och ibland går det inte. Och sen, ibland så gör hon satir av detta. Det är då vi skrattar och känner igen oss. Och ibland så... ibland tycker jag nog nästan att hon i sina romaner målar ut kvinnor och svärmödrar och onda mödrar och onda systrar lite för jävligt och elakt. Alltså här, det här är ju en känslofråga. Mm. Så att jag tycker ibland att hon överdriver. I verkliga livet så var hon helt beroende av sina kvinnliga väninnor. Hon ingår alltid i nätverk där man, även om man både konkurrerar och grälar om ideologier och idéer, så är man ändå beroende av varandra. Vi har i Fågelstadgruppen de här fem kvinnorna som drev kvinnliga medborgarskolan på Fågelsta, rösträttsrörelsen, fredsrörelsen, och så hon ingår alltså ständigt i nätverk och ständigt i privata vänskapsgrupper. Och då måste vi komma ihåg att det här var ju en tid när de sociala skyddsnäten var så mycket glesare än i vår tid. Det hade man inte kanske en familjs stöd. Då var man beroende av sina väninnor, särskilt om man var fri yrkesutövare, konstnär eller journalist eller så. Så att när jag läser Elin Wägner eller läser om hennes liv, så ser jag att de här, att systrarna, systerskap eller inte, är hon helt beroende av. Skyddsnätet på den tiden, som du säger, var ju väldigt svagt, och det säkraste sättet att klara sin försörjning var ju kanske att ingå i ett äktenskap med någon man som kunde försörja en, så att säga. Och det här i boken, så är det ganska komplext, tänker jag. För man både vill vara självständig och fnyser åt kvinnor som ingår äktenskap, kanske för äktenskapets skull, men längtar också väldigt mycket efter äktenskapet. Vad tänker du om det, Astrid? Jo, men jag tänker väl att det känns väldigt tydligt i Norrtullsligan att det är just Peg som har den konflikten, medans Baby till exempel, hon vill ju ingå ett äktenskap. Även Emmy har ju på något sätt valt yrkeslivet. Men att de diskussionerna fördes ju väl kanske i vissa kretsar, det här vet säkert du bättre, Ulrika, men att det var inte en självklarhet för en kvinna att välja yrkeslivet, tänker jag. Vill du komplettera? Nej, men det här stämmer ju helt och hållet, att Norrtullsligan utspelar sig i en tid när kvinnor erövrar arbetsmarknaden. Också medelklassens kvinnor som tidigare kanske stannade i hemmet och blev försörjda, vare sig de gifte sig eller inte. De kan inte bli försörjda längre, utan de måste arbeta. Och det var ju det de här kvinnorna som strejkade, de var ju piskade att arbeta. De vill inte arbeta, utan de tycker arbetet är tråkigt. De skulle hellre vilja gifta sig och bli försörjda, men de är piskade att arbeta. Och då
så kommer alla dessa kontorister ut. Och då är det så att männen håller ju tillbaka dem. De manliga fackföreningarna släppte inte in de kvinnliga kontoristerna. Så att de fick starta egna fackföreningar. Och de manliga kontoristernas fruar demonstrerade på gatorna för att stoppa den illojala konkurrensen. Alltså ni kan ju själva förstå hur dåligt stödet för ett systerskap är då. Men alltså, det var strukturrationaliseringens offer. Förlåt, nu kom jag av mig här. Du hade en annan fråga där. Nej, jag tänker bara mer på den här komplexiteten som Peg ger uttryck för. Att hon kan fnysa åt sin kusin som ska ingå i äktenskap och som ljuger också lite grann om, eller ljuger mycket om, håller upp fasaden om hur kär hennes man är i henne och att hon är hans enda kärlekfästning. Alla vet att det inte är så. Precis. Och här kan man ju säga att författaren Elin Wägner nästan är lite, alltså här är hennes ironi nästan cynisk. Därför att Peg längtar nog efter kärleken ändå. För kom ihåg att Elin Wägner är Ellen Keys lärjunge. Hon tror på kvinnans självförverkligande inom kärleken. Inte nödvändigtvis inom äktenskapet, men inom kärleken. Men sen är det det här med försörjningen också. Och att alla ska konfrontera de här problemen på olika sätt. Elin Wägner själv gifte sig 2 år efter att Norrtullsligan kom ut. Hon gifte sig med en kritiker som heter John Landqvist. Men det var Elin som försörjde sin man under 10 års äktenskap, 12 år. Hon tjänade under hela deras äktenskap mer än vad maken gjorde. Vilket ju säkert var mycket ovanligt. Men det gjorde hon. Och det var inte tal om att hon liksom skulle dra sig tillbaka och vara kvinnlig och hemmafru och så vidare. Nu fick de inte några barn. De fick missfall. Det var en stor sorg för Elin Wägner. Hon längtade efter barn personligen. Och senare så tog hon till sig sin brorson. Blev hennes fosterson hela livet. Men då var hon frånskild och kunde göra som hon ville. Och hon hade också hjälp av en hushållerska. Hushållerskan Linnea, som också var Elin Wägners mycket goda vän. Men så det var så att hon skötte inte ett eget hushåll, utan hon drog in pengarna för att försörja både Linnea och sig själv. Så att Elin Wägner är ju på det sättet en modern yrkeskvinna. Men på den tiden så var det ganska få kvinnor som fortsatte yrkesarbeta om de gifte sig och fick barn. Det är vår tid som har det kravet på att vi ska ha både och. Och det är därför som vår tid också behöver dra in männen. Har vi inte hushållerskor som sköter hemarbetet så måste vi göra det själva eller be att våra män tar halva ansvaret. Och där är vi ju inte riktigt än, statistiskt sett. Apropå, vi är inne på arbetsmarknaden och vi är inne på relationer med männen och så vidare. Men en annan tydlig linje i Norrtullsligan är ju hur mycket de får utstå, de här kontoristerna, av sexistiska chefer. Det är väldigt mycket MeToo i Norrtullsligan, fastän det var så 109 år före MeToo-rörelsen. Det är också fortfarande en väldigt aktuell fråga. Hur tog ni er an den i pjäsen, Astrid? Jo, men den var central, absolut. Och jag tycker att det är intressant just att Peg också blir förälskad i sin chef, för att det gör den frågan ännu mer komplex. Men från början så beskriver hon ju hur han är på henne, hon får aldrig bli lämnad i fred och så vidare. Och att det här är någonting som alla i det här kollektivet också pratar om. Hur deras chefer antastar dem och att det är helt normalt att det sker. I pjäsen så hade vi också väft in en queer-relation
mellan Stenberg-karaktären som vi byggde ut också. Och så var det en ordlös relation mellan Stenberg och Eva som också fanns med. Så den hade vi med också. Men sen så hade vi vid ett tillfälle där vi liksom bröt oss ur pjäsen och där Baby talar direkt till publiken och berättar om de här liksom rädslorna som kvinnor på olika sätt har idag när man går hem från att ha varit ute på krogen eller olika saker som vi kan känna igen idag, som blev som en liten lucka i pjäsen där det liksom fick sippra igenom. Så att vi plockade upp det på något sätt, gjorde en brygga från den tiden till idag. Och det där finns ju verkligen i boken. För Norrtullsligan är en Stockholmsroman och Elin Wägner tecknar livet, och det var alltså alla kvinnor var utsatta att vara ute efter mörkrets inbrott utan skydd av en man. De kunde alltid råka ut för att bli antastade eller ses som lättfotade kvinnor. Hon skriver där, Peg får säga att på vägen hem blev jag antastad 5 gånger. Den sjätte var chefen, men han fann sig och sa att han hade känt igen mig på långt håll. Mm. Och det är sån här Wägnerska ironin igen. Men hon beskriver sen i nästa bok också hela stadslandskapet som en djungel där byten tas och ingen pardon ges. Så att hon skildrar verkligen en tillvaro där kvinnorna är utsatta. Och att sexuella trakasserier hör till vardagen. Det är, det är någonting som de här tjejerna i kontorsmiljön, de får bita ihop, de får stå ut med det. Jag tror det där att hon låter de här kvinnorna bli förälskade i chefen, som är en charmig kar, som under andra omständigheter skulle kunna vara en helt okej man. Men patriarkatet och strukturerna gör honom till en jägare i storstadsdjungeln. Och jag tror också att det är precis som Astrid säger, att i och med att de älskar honom så blir det ännu värre än en MeToo-situation där kladdandet är oönskat. För då kan man ju säga stopp, men inte längre. Men här är det mycket svårare. Hur liksom patriarkatet äter sig in i de här kvinnorna. Det blir en tragedi att leva på kontoret. Hon skriver ju, jag har ett citat här. Jag har bara träffat på en som uppskattade mitt människovärde. Och han gjorde det inte heller. Nej, det är väldigt bra. Och det är väl någonstans det som gör att chefen är en jägare, för att han jagar för att han kan och inte för att han egentligen är intresserad av vem de är eller vem Peg är i det här fallet. Mm. Det tänker jag. Och det tänker jag finns i MeToo-historier också. Att absolut. Det kanske är ett filter som gör det hela väldigt komplicerat. Ja, och att det inte finns några konsekvenser för det, utan att det snarare uppmuntras. Jag kommer också ihåg en passage när hon säger till chefen att vi har gjort en lista på de fräckaste cheferna i stan, någonting sånt. Mm. Och du är nummer 3. Och att han blir väldigt nöjd. Det var en prestation av den beskrivningen. Att han fick vara med där. Det finns inga konsekvenser för det handlandet. Nej, utan att det här är det är som att ha den snyggaste firmabilen idag. Det är en del av statusen att vara chef på något sätt. Och där har det väl förhoppningsvis hänt lite grann. Och där MeToo har spelat en stor roll. Men det är nog ändå långt kvar.
Och sen finns det ju faktiskt också förtryck mellan könskategorierna som inte direkt är kopplat till den erotiska sfären. Och den är svårare att komma åt. Alltså MeToo är ju tydligt inom den sexuella sfären. Men det kan ju finnas andra sätt att utöva makt eller utestänga personer från karriären. Alltså det finns mycket. Och i Elin Wägners bok så koncentrerar ju hon sig på systerskapet, arbetsplatsen och patriarkatet. Både på det lilla kontoret och i samhället som helhet. Och sen har hon ju faktiskt också frågan om klass. De flesta av flickorna på kontoret tillhör lägre medelklassen. Men de kan ha rikare släktingar och de har också... De står lite högre än prostituerade ute i djungeln och än tjänstefolket och arbeterskorna. Men de är ju andra, de kan vara väl så utsatta. Därför att de har inte solidariteten som arbetarna hade och de har inte stödet av en familj eller av en förmögenhet. Så att de är på det sättet. Moderna kvinnor passar vår individualism. Mm. De måste klara sig själva. Om Norrtorgsligan hade skrivits idag, om Elin Wägner hade levt och verkat nu, vad tror du Norrtorgsligan skulle ha innehållit för ingredienser som inte finns med idag? Det är en jättebra fråga. Jag tänker väl att det som du skriver om arbetarklassen eller de tillhörde liksom den lägre medelklassen, att den typen av kvinnor kanske är kvinnor som arbetar inom vården eller inom tjänstesektorn på olika sätt idag. Och också att det är kvinnor som rasifieras i större utsträckning. Jag tror att... Ja, sen så tycker jag också det är intressant att Peggy är ju ateist, baby kristen, att det finns liksom den dynamiken tror jag också kan finnas en konflikt idag, fast det kanske är en annan religion. Mm. Det skulle vara väldigt spännande att läsa en nutida Norrtullsligan. Alltså jag håller med Astrid och det är alla de här aspekterna som du radar upp. Det känns ju som att ni ska sätta igång och göra Norrtullsligan 2 och låta den utspela sig i vården och använda ironin där när läkarna sveper förbi och alla de andra temana som du tog upp. Och där så tror jag att om Elin Wägner hade varit verksam idag, alltså hon hade ju de stora frågor som miljön och klimatet hade berört henne. Fred, flyktingfrågor hade berört henne. Och det kan man ju då lägga till att hon var långt före sin tid i de här ämnena och som feminist. Men också detta att hon såg att sexism och rasism är två grenar på samma träd. Och en av hennes stora förebilder var ju Gandhi, så hon engagerar sig i Indiens frigörelse från imperiet. Hon ser hur patriarkatet krossar både svarta människor och vita kvinnor inom det vita samhället. Vi får inte glömma att Sverige är ett så homogent vitt samhälle vid den här tiden. Men hon ser det här jättetidigt och hon skriver det någonstans ungefär att den vite mannens högmod och okunskap är så fruktansvärt stor. Han ser inte medmänniskornas möjligheter, vad de kan bidra till kulturen, vare sig den svarte mannen eller kvinnorna i hans egen kultur, utan till
Till den svarte mannen gick han för att få elfenben och till den vita kvinnan bara för att få könsumgänge. Och det är en ganska hård bild av den vite mannens okunskap om världen och om människovärde och om demokrati. Alltså, mycket mer kan vi inte begära av den tidens tänkande. Så att här är, jag tror att Elin Wägner hade sett den frågan. Mm. Så det är inte alls fel att liksom försöka hitta linjer som skulle passa henne idag. Det är lite ironiskt, eller hur ska man tolka slutet? Ja, slutet har satt myror i huvudet på många. Därför att Peg, just det, hon lämnar kontoret och chefen och alltihopa. Och istället så tar hon jobb hos någon vän som barnsköterska. Och så skriver hon till någon att du skulle pröva, om det är till baby, du skulle prova på det här. Och det är så roligt att stryka de små skjortorna. Och pennan är inte mitt vapen, det lägger jag ner. Tänkte nog läsaren redan 1908. Även om Peg längtade efter barn och barnmiljön. Pennan är ju hennes vapen. Hon har ju just skrivit en hel bok om kvinnokamp på kontor med sin penna. Så att jag tror att hon var både ironisk och utopisk på en gång. Alltså, pennan var visst hennes vapen. Men hon tillhör ändå de här kvinnorna som vill ha ett annat samhälle, ett annat liv, andra möjligheter. Och att de möjligheterna skulle inkludera både kärlek och barn. Men hon skriver ju i en artikel vid ungefär den här tiden, mycket, mycket djärvt, att man måste kunna unna de unga flickorna lite lätta seder, att de är frimodiga och morska. Och skulle de välja att skaffa barn, bara de kan försörja barnet, så ska det väl inte behövas äktenskap. Det är väl en fråga mellan kvinnan och hennes samvete. Så Elin Wägner föreslog 1909 att den kvinna som ville bli ensam mor, det skulle man väl inte hålla på att rynka på näsan åt. Ni kan själva tänka er. Väldigt modern. Väldigt modern. Tillbaka till slutet idag. Hur skulle slutet kunna se ut idag, Astrid? Ja, i våran version i pjäsen som vi då gjorde 2017 så valde vi att istället så bestämmer sig Peg för att lämna kontoret, chefen och Norrtullsligan och reser till England för att skriva. Hon får i uppgift av Stenberg, det här är ju också då fabricerat, men en chans. Och hon tar den chansen. Så att vi valde, just för att vi höll på att brottas med det där slutet, att gå den vägen istället. Mm. Hade ni tänkt att låta henne åka till landet? Prövat ni den möjligheten? Jag kom ju in i det hela ganska sent, men det var Joakim Sten och Celeste Schelin som dramatiserade och Carolina Frände som regisserade, och jag tror att de brottades säkert med det där slutet en del. Så att jag vet faktiskt inte riktigt. Nej. Ja, tusen tack hörni. Och till er tittare så vill jag hälsa bara att ni får göra er en egen analys av slutet och fantisera om vad som hände med Peg och de andra kvinnorna i Norrtullsligan. Och vill ni diskutera feministiska klassiker vidare så kan man göra det genom en studiecirkel, så håll utkik efter det. Jag tycker också att ni ska ta er en resa hit till Årsta slott och besöka Fredrikas våning där vi sitter nu och har den här inspelningen. För här finns det mycket fina prylar att titta på. Och vi ska snart kika närmare på just en medaljong som Fredrika Bremer själv har målat. Men jag säger tusen tack Astrid och Ulrika för det här fina samtalet. Tack. Tack. Och nu sitter jag här med Anna Röst, intendent på Årsta slottsmuseum. Anna, vad ska vi göra nu? Vi ska titta på
ett objekt i samlingen här. Vad ska vi få se? Jo, jag tänkte att vi ska titta på ett föremål som har en riktigt rejäl symboltyngd, tänker jag, i relation till det här fina samtalet som ni just har fört kring Norrtullsligan. Och Fredrika Bremer levde och verkade här ett par generationer före Elin Wägner och Norrtullsligan. Och det vi har, som kanske lite grann kan kopplas till Norrtullsligans liv och leverne och kamp, är det här lilla skinnfodralet i rött skinn. Och när man öppnar så finns här ett litet miniatyrporträtt som Fredrika Bremer själv har målat. Det föreställer hennes äldre syster, Charlotte. Och det var en gåva, en lysningspresent från Fredrika till blivande svågen Peter Kviding. Och det här föremålet tillhör Årstasällskapets samlingar som är deponerade här i museet. Hon var en duktig konstnär, Fredrika. Ja, jag tror att det är lite bortglömt idag. Att hon var ju faktiskt skolad av privatlärare och att pennan som vapen hamnade ju i teckning och måleri nästan innan den hamnade i skriven text och romaner och så vidare. Hon fick teckningslektioner väldigt tidigt och när hon var mellan 20 och 30 så tog hon privatlektioner och blev väldigt, väldigt uppskattad som miniatyrmålare. Tjänade en hel del pengar till och med på det. Så att det här är en kärleksgåva från henne som föreställer då en älskad syster i just det här stora vägvalet. Kvinnan, som ni sa, just kvinnans kärlek och kvinnans verk. Där gick ju systrarna i det här fallet skilda vägar, kan man säga. Ja, för Fredrika gifte ju sig aldrig, men det gjorde då hennes syster. Fanns det någon konflikt i det här, de emellan? Jag tror inte att det fanns någon konflikt de emellan. Fredrika uttrycker sig ju väldigt känslosamt i den här frågan, särskilt när Charlotte är på väg bort från Årsta och med sin nyblivna make då ska färdas till Skåne, där de ska bo så småningom. Uttrycker hon sin stora saknad så fort de har gett sig iväg och så i väldigt känslosamma termer. Och mitt halva hjärta, säger hon sådär om sin syster. Men hon valde ju sin egen väg och för Fredrika så även om det var en kamp och att våndas över detta val så gifte hon sig aldrig, som du sa själv, utan gick sin egen väg. Mm. Och det symboliska i det här, kan du berätta mer om det? Jag tänker att det finns en tvetydighet i just det här med Fredrikas miniatyrmåleri där hon var väldigt framgångsrik. Fredrika, som sagt, flera generationer före yrkeskvinnorna hos Elin Wägner, var ju ogift länge, oroväckande länge enligt familjen, och hennes far uppmuntrade ju då att hon skulle liksom skolas konstnärligt och så. Och enligt Burmans biografi så kan det ha varit så att man tänkte sig att Fredrika på så vis möjligtvis skulle liksom undvika det glasberget så, och kanske kunna hitta en make trots sina andra lite ofördelaktiga yttre och så som man påpekade. Hemskt elakt. Fruktansvärt. Men det var alltså för att stärka hennes aktier på äktenskapsmarknaden som hon fick den här skolningen i måleri. Det är så Carina Burman tolkar det, och det ligger säkert någonting i det. Sen så ironin, om man får liksom återknyta till det begreppet, så är det ju så att det ledde ju Fredrika in totalt motsatt riktning. Det här blev ju början till hennes liksom stora livsverk och självförverkligande och mål och mening i livet. Så. Och möjlighet att försörja sig själv. Ja, precis. Fantastiskt. Och att verkligen slippa gifta sig. Ja, det får vi ju verkligen uppmana till, att komma hit och titta på det live och alla andra naturligtvis skatter ni har här. Mm. De är väldigt lika ändå. Och så ful är hon ju inte. Nej, det var ju förfärligt det här med Fredrikas utseende. Ja, hon var ju självkritisk och mådde ganska dåligt över sin stora näsa och så, barndomen. Hon hade ett ganska säreget utseende. Också för att anknyta till samtalet vi hade tidigare, någonting som vi också brottas med i våra generationer, eller i alla generationer efter det, hur man når upp till ideal av ett utseende. Vad spännande! Tack snälla Anna för den här visningen, och jag ser fram emot att få se andra roliga objekt ni har här.